Tänk dig att du blir bestulen på din plånbok. Tänk dig också att när du berättar om det här så får du höra att brottsbalken är ett avtal mellan stat och medborgare. Och eftersom rånaren inte är staten utan en privatperson så har du ingen rätt att klaga. Tänk dig att du blir avstängd från möjligheten att delta i den öppna debatten. När du berättar om det får du höra att yttrandefriheten är ett avtal mellan stat och medborgare. Och eftersom plattformen där debatt förs är privat så har du ingen rätt att klaga. Stämmer det verkligen att den som inte är staten får behandla dig hur den vill? Nej, staten dikterar villkoren som gäller i samhället. Beslut fattas av riksdag, förvaltning sköts av myndigheter och så vidare. Invändningar mot yttrandefriheten beror på att den är impopulär. Många vill helt enkelt att obekväma röster inte ska få höras. För att slippa uttala sitt motstånd mot yttrandefriheten kan det vara frestande att definiera om den till något annat än konsekvensfritt yttrande. Man får säga vad man vill, men man måste ta konsekvenserna, kan det heta. Vi kan diktera vilka villkor vi vill för den som ska agera på den svenska marknaden. Vi kan ställa krav på den som levererar plattformen där debatter och öppna samtal sker, trots att leverantören är privat. Yttrandefrihet är möjligheten att tala, att bli hörd, utan hänsyn till begränsningar. Du ska inte få sparken från jobbet för att du uttrycker sympatier med ett regimkritiskt parti, och så vidare. Det är inte tyst i länder som saknar yttrandefrihet. Att yttra sig får negativa konsekvenser i länder som saknar yttrandefrihet. Den som kan tala fritt, utan att behöva idka självcensur av rädsla för repressalier, har yttrandefrihet. Den är ingenting man saknar förrän man har förlorat den, men då saknar man den desto mer.